Så, då var det dags för ett nytt samtal mellan Krille och Rickard. Och det är det torsdag den 4 december. Vi har 2 dagar kvar till nästa V75. Krille, hur är läget? Det är bara bra, va? Vi är tillbaka i köket igen. Ja, man har saknat kryddhyllan lite. Ja, jag förstår det. Vi har varit och tränat här med lilldottern idag. Så jag är så jävla hungrig. Så att... Ja, det har varit en blixtsnabb pasta. Mm. Har du lite, ja, precis. Har du lite bra filer för helgen? Ja. Jag brukar inte vara så här diplomatisk i de här programmen. Nej, men det är därför du är där. Det är 56 miljoner i potten och Robert Berg är bra favorit i stort sett i alla lopp. Mm. Så att det är väl jättebra. Ja. Istället för att det var 20 år sedan Stig och Johansson som var bra favorit. Mm. Jo, men det är lite mer... Han är inte hans största insats i spelsammanhang, det kanske möjligtvis är 50 kronor på en Harry Boy någon gång i sitt liv. Men det gäller inte Robin Berg. Nej, det är inte riktigt samma sak där. Man vet aldrig. Det är väl, nej, men det är han som bestämmer ut det. Jag tänker inte göra det. Jag tänkte göra tvärtom den här gången. Det måste ju, oavsett om vi träffar rätt eller inte, så säger vi att det är en extremt lätt omgång. Mm. Ja, det gäller vi måste ju hitta på något. Ja, vi måste. Alla mina V7-omgångar i 25 år har ju varit svåra, men det här får vi säga då att den är extremt lätt. Ja. Vi får se vad vi kan hitta på. Ja, dubbeljackpot, det var länge sedan. Ja, precis. Jag ska försöka ta fram 2 av det här. Idag så har vi utökat den så kallade 3000 kroniska 5000. Jaha. Det var modigt. Ja. Mm. Ja, men det beror väl på där att ja, du vet vad vi pratar om. Vi ska göra det idag, ja, i alla fall. Men första loppet här, det är som så. Även Nurmer är favorit i 2 lopp, men jag är fortfarande ytterst tvekan både till stallform och någon form av alla man har att gå i barfota, men det kan ändå för varje så. Vi får väl gå lite på Björn Goop den här veckan, men i första loppet här så hoppas jag verkligen att han brakar iväg med nummer 5, Rash McKenzie. Jag tror inte att det spelar någon roll vad det är för underlag för den där hästen. Rasande start, det är sannoliken 3:an Cool Town också. Framförallt så har han väl den jag anser kanske bakom bilen, världens snabbaste startkurs bakom bil. Men ja, någon form av fäste på bakdagarna och Roger Nilsson är nog inte blyg. Det kommer gå undan här. 2:an är intressant tycker jag. Undan där är Hultmans gamla häst om jag inte minns fel. Velociraptor är någon nytter. Jag är inte säker, men den har varit bra. Den spåddes en jätteframtid. Jag rankar den först. 2, 5, 3, 4 har jag rankat den loppet. Där ser jag att du har tagit bort Robert Bergs Hanky Panky i peggen där, va? Ja, det är korta häcken här. Jag har inte tagit bort den på det större vågspelet här. Det är en hårding också. Love You, Robban verkar ju gilla hästarna efter Love You, eller Ston eller Papper då som heter Love You. Men ja, vi har inte råd. Nej. Det är därför. Det är ett par som tycker jag är helt olösliga här så att... Nej, just det. Det var ju väldigt lätt den här omgången. Ja, eller hur? Vi har bestämt oss för det. Nej då. Allt här nordisarna, ja. Jättesvårt. Det finns ju liksom ingen järvsefax längre. Och det ska vi vara glada för den här omgången. Melodin tycker jag är bra. Står 20 före Myllafax. De här, han behöver dem. Men den var, ja. Den är bra. Mellafax är bra, Rhinodox, så att 9, 12, 13, 2, 14, 15. Det är oerhört jämnsträckat i det här loppet. Jag säger till alla, sträcka på så mycket det går, för det är inga segermaskiner. Nej. Verkligen inte. Det kan bli precis hur som helst. Så det är bara att sträcka på, allt vad man hittar och har råd med. Och... Den enda på franspår jag har, det är ju Douglas, Norsjö Douglas där 2:an. Och, ja. Vi provar sådär i alla fall. Jajamän. Det är veckans första spik då, ja. Ja, det är det faktiskt. Det är så himla tråkigt. Hade det varit 10 hästar i loppet, då hade jag nog fan inte spikat den. Men det finns ju ingen chans att han blir fast här. Eftersom han har ingen bakom sen. Han kommer att sladda lite bakom bilen och glida ut före Ariel Boko. Claire Sign är rätt hyfsad ut. Så att, ja, han glider ut lite fint i andra spår där och sen rundar han de här, tyvärr. Det är nog så. Han, ja,
Han verkar ju vinna både med skor, halva skor, utan skor. Och det sist var det med någon form av brasiliansk trosa på dagen också. Den var så minimal så att... Nej, men vi ska väl vinna det här. Han är skyldig att vinna. Det enda är ju det som jag sa i början här. Men nu ska vi vara diplomatiska. Jag tror han vinner det här. Så, bra. Så visst, det är klart. Även jag spikar den. Ja. Även i nästa lopp spikar jag. Jag tycker Anna-Karin Rundqvist har bra hästar när hon startar. När den var tvåa på Solvalla här 15:e, jag för mig att det var en onsdag. Då var han, eller hon, kusken, men han var väldigt nära i mål. Och jag hade faktiskt den då som någon form av A-hästutgång eller vad det nu heter. Och den stod i 18 gånger. Den här gången är det ju en hyfsad driver, Björn Goop. Jag vet att ettan är klar favorit här och det blir han också. Han blir nog stor favorit i det här loppet. Alla spekulerar att han ska ta ledning och han har spetsat på Bergsåker förut. Men de är orutinerade de här. Björn på en sån här häst som jag vet har sett också som är kanonbra. Duger på valla. Ja, jättebra spik tycker jag. Jag tror att det är sån där lopp som väldigt många inte har en aning om vad de ska göra och därmed sträcka på det bra där. Ja, men nu har ju Robin Berg stuckit ut hakan då, skriker spets och slut hela veckan på ettan. Och visst, det kan ju vara så. Men, alltså, ja, då får han väl vinna då. Till de sträckorna. Jag tycker Björn ser mycket, mycket intressant. Det skiljer ju... Ja, den har alltså gått på den här distansen 13,5 den här hästen. Han kommer garanterat rekordsänka en sekund på lördag. Okej. Okay. Det skiljer nog enormt med Björn. Att det tycker jag är en vettig, ja, vettig chanspik, spik eller vad man nu vill kalla dem. Ska det något man ska hålla utsikt efter inför lördagen eftersom detta är på torsdag som du har snackat? Angående den hästen. Nej, det vet jag inte. Den har gått med skor hela tiden. Den är nog helt obekymrad i om det blir någon form av festen i bakskorna. Det kan jag aldrig tänka mig. De flesta av de här Norrlandshästarna är ju det. Vi ser ju på sexan här dialogen med staketet där. Har väl, ja, den har de aldrig ryckt skor på. Men, ja. Så att vi provar. Vi måste ju liksom hitta någonting som är sträckvärt. Den som jag tycker är lite intressant är ju Bo Westergårds gamla häst här, Global Perfection. Den är rätt startsnabb den där har jag för mig. Och ja, innerspår. Du måste vara väldigt snabb, framförallt måste du träffa rätt med hovarna för att kunna hålla ledningen. Ja, just det. Så, ja. Vi provar på Björn. Ja. Och 9-15 hästar, det är väl det här lite grann kanske som talar på en relativt hög utdelning. Vad har vi? Det är alltså det är väl 12-15 och så skiter vi i guld. Sen är det 12-15, 12-12 va? Det är mycket hästar. Det är, ja, verkligen. Det är dyrt för de som inte spelar reducerat. Samma i det här loppet, lärlingarna då bakom bilen, 15 hästar. Ja, det är rita, gissa, spring. Nej. Men däremot att Ville Karhulahti får vara med i lärlingsloppet här med CF-licens, det känns ju som ett skämt. Ja, lite så. Ja, han har nog kört ensam med lika mycket lopp som resten av kuskarna i det här loppet har gjort. Men ja, långt ut, ett sto, långt ut på vingen. I och för sig startstam, han kommer väl nog ladda det tror jag, men det är 15 kusar. Jag räknar fyran först. Fredrik Lennarsson kör, ja, hyfsad häst, framförallt efter favorittingsten, bara en. Just det. Så mycket man har råd med. Jag har rankat 4, 8, 13, 15, 11, men det är bara att sträcka på, så mycket det går. Ja, jag tycker det ser svårt ut den omgången, men vi säger att det är lätt då. Det är jättelätt omgång. Nästa omgång här då kommer Silver, en ny Nurmos favorit här som Poker Kronos då hoppas jag verkligen ska sätta tryck på. Och det tror jag att han gör, för jag tror att Checo Boco tar ledningen i det här loppet efter en liten variant här. Det, ja, den släpps nog till ledning, såg smällfin ut på valla sist, men det var på valla det. Och det här är något helt annat. Ja, med Poker Kronos, det har gått en månad, 5 veckor, jag tror det är bra för honom. Jag tror att Berg kör upp i döden direkt i det här loppet och det öppnar upp den. Jag har rankat 9, 1, 2, 3, 10. Och jag tror att det är rätt så täckt med framförallt 9, 1, 2. 3 och 10 känns lite som ett lyxsträck i det här loppet. Ja, just det.
Mm. Ja, men det är bra. De är fina hästar ändå från början, de där 3 och 10. Ja, det är nästan det bästa loppet hela omgången, tycker jag. Ja. Mm. Sista loppet här var jag väl inne på att spika Bacardi här med Björn. Vi har ju en jättefavorit längst ut på vingen i Financial Dust med Robban igen. Ja, meritmässigt, tidsmässigt och allt vad det nu heter, han är ju helt överlägsen i det här gänget. Men Bacardi Honla med Björn Goop upp första gången. Det känns väl jätteintressant. Mycket. Gäller väl att hålla ut den där ute, för jag kan aldrig tänka mig att han backar. Eller är han så säker på att han bara vinner, då backar han, men han kör nog bara rakt fram. Den där är en hårding. Den tål ju vad som helst. Så att, jag kan inte se någon. Möjligtvis Jorma då med 5:an skulle kunna hindra Björn och på något sätt ta sig till ledning här. Men ja, jag tror jag... Ja, som jag ser i alla fall så tar han ledningen efter ett tag. Så 4, 8, 1 och 5 i sista loppet. Ja, vi säger att han kommer till ledningen Bacardi. Ja, ja. Vad ger du den för vinstchanser då? 14,34% på insatsen. Perfekt svar. Nej, jag vet, det är ju jättesvårt. Ja, det är klart. Syn där, det är, 8:an är ju en riktig skjuta. Det där kommer bli nästa år, tror jag, kommer tjäna ruggiga pengar. Mm. Men ja, det är Robban Berg. Vi gör det just nu. Ja, men det, för de som inte har varit med så mycket förut, kan du ge mig den bästa anledningen till att du inte rankar den 8:an före 4:an? Ja, men då är vi där igen, som vi sa förra helgen. Om man skulle spika 8:an eller ha någon form av utgång på den. Den är så otroligt hårt spelad i sista loppet. Mm. Ja, de pengarna är inte särskilt intressanta. Vi är ute efter större pengar. Ja, det är bra det. Det är bra det, Krille. Ja. Vi har ju pratat förut om att köra en reducering för de som inte vill lägga så mycket pengar. Har du tittat på det den här veckan, på det här lilla systemet? Ja, jag tycker definitivt man ska välja mellan 2:an och 5:an i första loppet. Det är helt ointressant. 2 eller 5, framförallt 5. Skulle han lyckas plocka en längd på Cool Town där, vilket jag, ja. Men skulle han göra det, tror jag att han vinner. Mm. Om inte Jorma. Och sen i andra loppet finns det ingen utgång. De som inte har råd i det här lärlingsloppet då, där det är 15 hästar, ja, men det är väl bara gå på 4:an då, tycker jag. Ja. 8:an är jättefavorit och ett sto längst ut på vingen, 15 hästar. Ja, då måste det vara Prins R snabb, som jag brukar säga, för att kunna ta sig till ledning bekvämt. Så att man kan väl göra det så enkelt som att Björn Goop ska vinna första eller sista loppet. Ja, just det. Varför inte? Gör man en sån reducering så får man komma ner ett mycket kostnad. Ja, 220 kronor någonstans. 225 spänn eller vad vi typ. Det är 2400 rader, 250 kronor kanske. Ja. Någonstans. Ja, men det är bra. Ja, där är vi någonstans. Så ska vi byta system här. Ja. Mm. Och gå till ett annat system. För i den här gången ska även du och jag spela, vi bestämt. Ja, det har vi. Ja, det ser spännande ut. Det ser väl rätt så likvärdigt ut här. Ja, 2, 5, 3, 4, 11. Jag vet inte om du ser pilen här nu. Ja, 2, 5, 3, 4. Ja, 11, 7, 1. Ja. Första. Efter, sen i andra har jag lagt till ett, vad heter det? 13, 4, 6 då. Jag har inte riktigt, 13 ska bli upp i ranken lite grann här före 1:an. Jag har inte kommit så långt, men någonting. Samma spik, när har. Mm. Just nu vill jag poängtera, det är torsdag kväll. Det vet man aldrig, men ja, det ska mycket till för att den här. Ja. Fjärde loppet, samma spik, samma utgång. Det kommer ni se sen. Spåren, eller utgångshäft, 7:an, Biston. Men alla bakom. Lågklass, fästen är bak på skorna på hästarna och korta häcken. Det kan gå lite för fort ibland. I femte loppet så väljer jag att gå rätt så kort med tanke på att de flesta har i stort sett alla hästar här som spelar då någon form av reducerad system. Men 4:an ligger först och sen 13, 8, 15, 14, 11, 9, 6. Ja. I sjätte loppet sen silver, samma påken först och sen en Amalie Kronos, 9, 1, Checo Boco, 2, 3, 6, 10, 4. Som jag sa, det känns som att det är lite lyxsträck på de här, men det är ändå bra C-hästar. Mm. Bacardi Hornline, Financial Dust, Wilmore,
Trott nummer 5. Sen har du 11. 11. Ja. 1. Ja, Orlando. Och 6. Och 6, jättebra. Då har vi de 6 hästarna där. Så tittar vi på reduceringen en gång till så att vi får med dem på rätt sätt. 2, 5 där, ja just det. 4, 5. Björn Gopsen gäller. Ja, det ser de. Ja. Nästa grupp, den svenska. Det står i andra. 9. Mm. Björn Gop i 4. Ja. Och Poker Kronos och Björn Gop i 6. Minst en ska vinna. Ja. Sen har vi då de så kallade trehästarna i första loppet 6-7. Ja. I andra loppet 1 och bakåt. 11, 13, 4 och vidare. Mm. I fjärde loppet 10 och bakåt. 10, 9 och hela vägen bak. Ja. 5, 9, 6. Ja. 6, 6, 10, 4. Ja. I 7, 1 och 6. Och det är alltså bara en som får vinna av dem? 12-1 va. Det är oerhört stor reducering den här veckan. Men... det är så stor jackpot så vi chansar lite den här omgången. Och som jag visade då, jag vet inte om du fick med det, men jag har ju valt att Björn Grop ska vinna 2 lopp. Jag har gjort ett tillägg här på kurskrav att Björn ska vinna 2 lopp den här V7-omgången. Du kan väl klicka upp den då? Ja, om vi då klickar här på Björn har jag sagt att han ska vinna minst 2 lopp. Om jag tar bort den, ja, då kostar det här systemet långt över det dubbla. Det kostar långt över 11 000. Ja. Och... ja, jag tycker att det är... Han har, som jag sa här, där de här stjärnkuskarna kör, nu kommer det, du ser 11 400. Ja. Ja, så när jag lägger till det då att Björn vinner minst 2 lopp, då är vi upp i... då är vi ner i 4 900 här, ungefär 5 000. Ja. Men när de här stjärnkuskarna tävlar och har lite lägre sträckade hästar, inte är storfavorit, där, men ändå hyfsade kusar, hyfsade spår och köra kan de. Sånt gillar jag. Mm. Så att man kan väl säga så här, bort med Nurmos Jorma och in med Björn Goop i helgen. Ja. Då vinner vi. Så är det inte. Då ser det bra ut. 4 900 kronor kostar detta systemet och vi spelar den, Krille, va? Svara, så är det inte. Nej, jättebra. Ja. Då tackar vi för det. Mm. Hej så länge. Jättebra.